När jag kommer till jobbet blir jag som förbytt. Var eviga dag händer det något nytt. Då plockar jag fram min kniv, sen tar jag fram mitt kött. Sen jobbar jag mig död. Trött köttfärsbutiken i kvarteret där du bor. Gammel köttfärs, vi bara mala. Mycket mera än du tror. Gammel köttfärs, vi packar färsen flera gånger varje dag. Gammel köttfärs, om den är gammel, det vet ingen mer än jag. I röttmånaden blir det en riktig pärs. Då kryper det lite extra i min färs. Men den säljer vi som second hand jämte vår potatis. Den är nästan gran. I köttfärsbutiken i kvarteret där du bor. Gammel köttfärs, vi stick och malar. Mycket mera än du tror. Gammel köttfärs, vi tapper färsen flera gånger varje dag. Gammel köttfärs, om den är smutsig, det vet ingen mer än jag. Uppdrag granskning på tv är ett jävla skit. Smyger den hemske Janne Josefsson hit, då ska vi stoppa han i vår kvarn. Och sen har jag funderat, han får nog bli marinerad. Köttfärsbutiken i kvarteret där vi bor. Gammel köttfärs, vi maler Janne. Han är tung och han är stor. Gammel köttfärs, vi plaster upp han i små mjuka paket. Gammel köttfärs, att det är Janne är det bara jag som vet. Köttfärsbutiken i kvarteret där jag bor. Gammel köttfärs, vi sticker och mala. Mycket mera än du tror. Vi har väl aldrig några kunder skrämt. Det är väl humor att servera lite skämt.